borde ljudet funka här, hoppas jag. Får se. Så där, ska vi se om vi kan få fram rätt. Där kan vi ta. Så där, nu jävlar. Nu kommer det hända grejer. Välkomna till en liten Sim Brothers special. Där vi är sex stycken i Sim Brothers crew som är samlad på ett och samma ställe här hemma hos mig i min fina garderob. Och nu kommer vi att köra en och en på Alton Park, Lamborghini. Och vi kommer köra ett utvarv, tre hot laps och sen så tar vi det bästa varvet från det. Och sen så byter vi förare och så ska vi köra igenom alla. De som är med oss nu är ju då Oliver och det är Niklas. Vi har Mattias Beiron, Karlsson, Kryckan och jag. Så att det är sex stycken här som ska göra upp om en mycket prestigefylld kamp. Så att jag tänkte, ska köra en och samma setup, allting samma lika och vi har en CDA setup som bara har loadat. Lambo Evo Ulton Qualifying Load. Och jag tror jag kommer köra både utan skor och handskar som jag inte brukar göra i vanliga fall, bara för att jag tror att alla kommer göra det. Så ska vi bara se om man kan ställa in så. Och vi har lottat bilen också så att. Upp den här. Jag har inte kört den här så att jag har ingen bra view-settings riktigt. Så ett utvarv och sen tre stycken som. Och vi kommer inte ändra något däcktryck eller någonting utan vi kör på. Lambon är typ aldrig kört. Den här är. Det blir jävligt nice. Jag ändrar inga TC eller ABS eller brake balance, jag bara kör. Okej, nu kör vi första varvet. Perfekt utgång, oj oj oj. Nej, nej, fuck! Det var precis det där man inte ville göra. Invalidata på första varvet här. Men då kan vi träna lite här istället. Kom igen. Ja, däcktrycken är oroväckande. Måste hålla koll att bränslemängden räcker för de här till varven. Varven. Jag har inte kollat där det. Jag tror fan det saknas. Jag kör två varv. Jag kommer fan, det saknas fan soffa.
Det är tre varv där, två. Ja, det är precis att det inte kommer räcka. Jag offrar ett varv, jag kommer bara köra två varv. Så jag drar ner 15 liter får det bli. Då är det tillräckligt. Vi tar 17, alla kör lika. Men nu kör jag bara ett utvarv och sen två varv har jag på mig nu. Fint understyr, fint överstyr. Jag ser att lägga i rätt växel och grejer, vet du. Oj, det här är skitbra för däcken. Okej, då har vi snart första varvet, se om vi lyckas. Jag har först påbörjat första hotlap. Fegar lite extra där. Hur beter han sig? Sköna däcktryck nu också. Kör 8-4 fram, nu kör vi. Åh, vad den slirar. Okej, sista varvet för mig nu då. Jag brände första. Jag har ju såklart först största fördelen som det är min rigg. Men för att göra det så jämnt som möjligt så har vi lottat bil och tog bort alla bilar som vi hade kört i ligor eller annat som vi har. Och lottade även banan här också så. Det är en riktig garderobshetta nu här, det är mysigt.
chansade att gå ner på ettan. Jag vet inte om det var... Så där. Då ska jag se, då har jag en penna här och sen som jag ska anteckna, tror jag. Okej, då ska vi se om jag hade... Vi skriver upp på tavlan, va? Ja, det var en där uppe. Ja, där, tack. Perfekt. Då ska vi se. Viktor 01 35 3 5 2 och näst upp är Oliver. Han är jävligt taggad. Så jag tror vi kör inte restart session, för det kan vara kul att ha kvar senaste tiden. Så att nu kommer Oliver och så kör vi. Jaha, men då får Viktor komma ut i garderoben och så kommer jag in i garderoben här. Så är jag kort, så då får jag flytta fram lite. Där känns det som att jag... Ja. Jaha, men då kör vi. Ingen av oss som har tränat någonting på det här, utan det är lottad bil, lottad bana, tre varv, får se vem som lyckas bäst.
看过。Så, var min tid i garderoben över. Jag höll på att trycka på kopplingen här som jag har hemma, men inte här. Sjukt vad van man blir. Nu kommer Karlsson och ska köra en sväng här. Ska vi se. Glömde jag skriva upp tid. Ska vi skriva vad fan fick jag då? Ska vi se. 34. Kolla. Vad ska jag skriva? Då ska vi se. Börjar bra här. Ska jag bara vänta mig lite med bromsarna här också. Thank you.
Aj. Nu ska vi se vem som kommer härnäst. Ja, det är kryckan. Gick det bra? Nej, det gjorde det verkligen inte. Fick du ordning på din tid där? Jag ska se. Varför fungerar det inte? Oj, nu ska vi se. Kommer kryckan här. Tack, tack, tack. Det här ska bli kul. Oj, oj, oj. Så. Får vi se hur den här bilen känns då. Rallybilen. Yes. Ser bra ut. Då kör vi. Så har vi ignition. Känns inte så ovant det här. Jo, bromsarna känns ju väldigt annorlunda. Kör vi! Nej, det där får vi köra om. Då har jag ju två var kvar. Så. Vi kör på samma däck bara. Pinsamt, pinsamt. Då vet man gränsen där i alla fall.
Det känns väldigt klistrig den här ratten. Shit, vad ovant det är alltså. Helvete. Ursäkta för svordomar. Ingen konst till efter det här då. Då är vi nöjda där då. Sista varvet, som vanligt. Får vi se vem som är näst på tur. Ska vi skriva upp det här. Där är pennan. Nästa man på tur är Mattias Beiron. Får se om han kan slå Olivers tid här. Riktigt knepig den här bilen. Hoppas det var underhållande att se på när jag satte den i väggen. Hej, hej, hej! Åh!
Så där. Först av allt måste man ju säga att det är en riktig ära att få sitta här. Det är ju som en pilgrimsresa att få sitta i Simbrade-stolen här, högsätet. Ska se om vi får till något... någonting rimligt. Extremt ovant med nya grejer. Dags för första morgonsvar. Rent stökigt. Nej, det här går ingen vidare.
sista chansen. Det där blir nog inget då. Ja, det där var nog inget att skryta efter. Jag hoppas att han får en deltagarmedalj för det här i varje fall. Ja visst, nu är det väl sista då. Niklas, du där. Okej. Ska se vad fan man reglerar den här någonstans där. Ska se, ska vi bräcka den där jäkla Oliver alltså. Ska vi se där. Lite mer volym. Pröva kryckans väg och den är ju spännande. Det här var annorlunda alltså. Jag tror alla blir svårslagen alltså.
Jävlar vad den ter sig alltså. Borta bra men hemma bäst, men nu ska vi fan. Alldeles för tidigt. Jättedåligt. Jävlar. Nej men alltså, är du skön eller? Han. Ja, Oliver tog det där alltså. Den lilla räkan. Den lilla räkan alltså. Då ska vi se vad resultatet blev här då. Här har vi en penna där. Byron. Vart är det? Det. Vart är Niklas? Jag vet inte. Inte så jävla bra. Men jag var orolig. Jag såg början på varvet. Här är vinst. Vinst. Ser ut som en lurv för jag ska ut. Men... ska vi se. 1.37, han fick 1.73.42. Jag hade en. Jag satt ju aldrig något varv alltså. Sista såg bra ut. Här ska vi se. Viktor. 35.352. Oliver 34.395. Andreas 36.750. Kryckan 35.012. Beiron 37.342.
Alltså det är då alltså Oliver är numero uno. Kryckan en stark andra plats. Viktor inte så himla långt därefter. Andreas på en stark fjärde plats och sen jag och Beiron ligger här och kelar i bakom packet. Men fan, det här kanske blir mera. Vi får se. Nu ska vi grilla. Ha det bra.